allesammans, välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomil. Och nu har jag kommit till min Let's Play-serie där jag spelar Minecraft. I detta avsnitt så tänkte jag vi skulle ta och utforska lite. Jag har ju byggt en nederportal här vid där jag har min Wither-skelett-farm. I det här fortet. Och jag tänkte vi skulle ta och ge oss in i den här portalen och kika lite vad som finns. Jag har varit här inne. Jag har varit inne i portalen en gång innan en liten sväng. Och kikat lite, men jag har inte hittat sådär jättemycket. Och jag har med mig lite sadlar och lite mat. Lite staket bland annat. För att se om jag kan hitta någon mer häst. För de hästarna jag har borta i mitt stall är inte så där jättebra. Ska vi se vart den mulen tar vägen. Han står kvar i porten. Har även med mig lite ben för att se om vi kan hitta lite vargar. För det är någonting som att letat också efter ett tag men inte hittat. Jag hade fått för mig att vargar nästan spånade i varje träng där det var lite skog. Men det har väl också fel då antagligen. Här har vi lite hästar vi kan ta och kika på först hur mycket liv de har. 13. Jag vill helst ta en med så mycket hjärtan som möjligt. Men först och främst så kan vi ta och sätta fast dig här. Sådär. Ska vi se. Den hästen där har vi kikat på hur mycket hjärtan den har. En häst kan jag ha som mest 15 hjärtan. 12. 13 den också. Jag har ju ingen häst som har mer än 12 hjärtan hemma. Men jag tror vi ska se om vi inte kan tämja någon utan de här som har 13 hjärtan. Ska vi se hur. Ja, är ni också intresserade? Ska vi se hur snabba de här hästarna är. Han var inte jättesnabb den här, men vi ska se om man kan hoppa högt kanske. Vi kan inte ens hoppa över 3. Men den hästen ska vi inte ha med oss sen. Och för att tämja en häst så går man fram till hästen först med lite vete eller socker. Äpplen funkar också bra. Och sen så matar man hästen. Och sen så provar man och rida på den. Och sen när det kommer hjärtan, om ni har nu ser det så kommer det. Så är hästen tämd. Och då trycker man på E som är vanliga inventoriet. Sen sätter på en sadel. Och den här hästen var också väldigt slö, märker jag. Han hoppade bättre däremot. 3 hoppar han ju i alla fall. Se om vi kan sätta upp ett block till och se om han klarar 4 också. Ja, det gör han. Se om vi kan. 5 klarar han väl inte. Nej. Jag undrar om han inte skulle nog klara 4,5 nästan. Det här är en häst som kommer. Oj, sadeln vill jag tillbaka. Kommer jag sätta här så länge? Jag tror att jag kommer ta. Om jag inte tar med den hästen tillbaka nu så kommer jag komma tillbaka senare efter avsnittet och hämta den hästen. Vi ska ge oss iväg ännu längre bort och kika lite om vi hittar några mer hästar.
Det får det bara vara dem. Här borta har vi ännu mer häst att se. Och lite annan färg på dem också. Så att jag hade med mig lite speed potion också i åsnans inventory. Så att jag haft någonting innan. Den här hästen har inte många hjärtan alls. Han har ju bara 10 stycken. Den är inte intresserad utav. Sen har vi en fullvuxen till. Han har 13. Ska vi se om vi inte kan mata den också. Se hur mycket han... Se hur snabb han är rättare sagt. För att kunna hoppa på en häst så måste man ha en tom hand. Får inte ha någonting. Sådär, och sen E. Han var rätt slö när hästen också. Vi ska se om man kan hoppa någonting. Här har vi 3 block. Ja, 3 klarar han. Han klarar nog 4 den här också. Men det gör han inte. Han klarar bara 3 block. Det är ingen häst jag är intresserad utav heller. Men sen var det väl bara... Föl här va? Den stora hade jag kollat så det är 3 föl. Ta och rid. Var det bara öken här åt sen? Det verkar nästan som det. Ta och rida bort den här skogen och se om vi inte kan hitta dem. Som sagt, jag trodde att det skulle vara lättare att hitta vargar som jag nämnde. Ta och kika lite här då. Brukar ju om inte annat kunna se fåg som har blivit uppätna. Vi tar oss ner här utan att dö. Och det gick bra. Här är bara öken här också. Verkar det som nästan... Oj! Vad klantigt utav mig. Och här borta har vi bara en savanna. Ser det ut som. Men jag tror att jag gör så att... jag kommer ta och rida runt lite här. Så kommer jag komma tillbaka ifall jag hittar något mer intressant. Jag rider här inte alls långt och hittat det på vargar. Så jag sa att jag letade efter så vi ser om vi kan tämja minst 2 utav dem. Skulle gärna vilja ha med hem. Han var svår. Ska vi se, de sitter väl inte någon utav dem ännu så de kommer följa efter mig misstänker jag. Men det är bra. Jag har ju fått någonting uträttat i alla fall. Så vi ser, det var rätt mycket hästar här också. Jag tänkte jag skulle se. Många hjärtan de har. Tio. Tolv. 11. Har vi några vita hästar också? Det har jag faktiskt ingen som är vit. 12. Tänkte säga var det ännu mer vargar men det var ju de som jag hade tämt. Och den hade inte många alls. Han hade bara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10.
8 också. Vi har lite svarta här på andra sidan, så jag. Vi tar och kika på dem också. 14. Det är nog en häst jag kommer ta med mig hem oavsett. De här verkar snabba också när de rör sig i alla fall. Okej, vart har vi den som är 14 hjärtan? Det är han. Där. Den ska vi ta med oss hem. Ska vi tänja den först? Får vi hoppas att han är snabb. Eller att han hoppar bra också. Anledningen som sagt till att jag vill ha en häst med många hjärtan är att jag har en mule. Som jag har max antal hjärtan på, 15 hjärtan alltså. Eller en åsna menar. Men anledningen till att jag vill ha en häst också som har 15 hjärtan, så var det skulle säga, är att jag vill ha en mule med så många hjärtan som möjligt. De har större chans att få det om både hästen och åsnan har 15. Om vi inte så där. Det var ett slö den här också, men vi ska se om man kan hoppa någonting då. Verkar som man inte kan. På 3 klarade han ju ganska lätt. Så man kan klara 4. Tror han klarar 4 också faktiskt. Försöker sätta på ett block till nu. Nej, om vi prova att hoppa härifrån så borde det gå. Jag klarar nog inte 4. Nej, det ser inte ut såna. 3 klarar i alla fall. Men jag tror att jag gör så här att jag tar med tillbaka till spån då. Jag ska bara kika lite på de hästarna som ändå är här när jag är här. Så att det inte är någon här som har 15 hjärtan. Men sen så kommer jag ta mig tillbaka till spån, tänkte jag. Synd om skeletten. Ja, då är vi tillbaka här i spån. Nu ska vi se om vi kan försöka sprida en åsna med den här hästen då, som jag nyss var hittade. Ska vi se hur många hjärtan en sån mule får. Han borde ju få minst 14. Tycker jag i alla fall. Ska vi se vad har vi, har vi. Där har vi lite lid. Eller grep. Ska vi ta ut den här åsnan som har 15 hjärtan. Vi sätter dig där. Tar vi 2 guldmorötter. Går lika bra med äpplen för man inte har morötter. Vi ser om vi inte kan mata de här 2 så att de. Föröka sig. Det kommer ett lite mulebebis. Nej, du ska inte in där. Du ska ut. Oj. Förlåt. Och så ska du tillbaka till din box igen så jag vet vart jag har dig någonstans. Tyvärr så har jag inte valt något namnen till den här mulen. Mulen så här, åsna. Mulen är ju det som vi ska försöka få fram här nu. Vi gör så då. Jag vet att inte
du vill vara där inne, men du ska vara där inne. Så jag vet vart jag har dig någonstans. Så gör vi så här också. Vart tog den bebisen vägen? Han är där inne. Kan vi få ut dig på något sätt? Det kan vi, så sätter vi dig där så vet vi vart du har dig någonstans, tänkte jag säga. Men det var inte meningen du skulle gå in igen. Kom igen. Sätter vi det där och då kan du inte komma in igen. Så kommer jag tillbaka här nu igen när han har blivit han eller hon har blivit stor igen, så ska vi se hur många hjärtan hon har. I och med att hästen har 14 och åsnan 15 så borde minimum vara 14, tycker jag. Nu har det gått en liten stund och då ska vi se om våran mule eller föl inte har blivit något större. Ta en sadel också. Nu kom hjärtan direkt och den har bara 13 hjärtan. Och jag som man hade hoppats på eller trodde då att att den skulle få fler hjärtan i och med att både mamman och pappan hade mer hjärtan. Jag trodde inte de kunde få mindre. Ja, men med det så har man lärt sig någonting nytt i alla fall. Och om ni nu gillar sådana här program så skulle jag gärna vilja att ni tar och tummar upp denna video. Och ifall ni vill se ut mig att börja prenumerera. Så tar vi och fortsätter lite i Nedder i nästa avsnitt, tror jag. Men jag vill även passa på att tacka alla som har tittat på avsnittet. Och så vill jag säga hej då!